Nota. Come ti trovi? Är det något som är fel? Kan du titta på mig när jag pratar med dig? Vad tror du att jag tycker om att du drar runt en massa skräp överallt hela tiden? Det är inte skräp. Nej. Vad kallar du det här? Jag har nog med skit som det är utan att du ska dra runt en massa jävla papper överallt. Är du rädd nu? Ja? Tycker du om det? Förlåt om jag brusade upp lite förut. Det är inte det jag är arg på. Det vet du. Hej. Vill du ha tillbaka ditt flygplan? Det är inte mitt. Det är inte ens kanadvingar. Hur vet du vad kanadvingar är? Det får du se. En JKR 188. Sånt här flög jag i förrgår. Kolla här. Här är jag och mina pilotkompisar efter vår första flygning. Är det där också piloter? Nej. Och det här planet, det är mitt. Som det här? Ja, precis. Har du visat dem här för någon? Inte många. Vad ska du göra med dem? Jag vill få samlingen klar. Det fattas alltid några. Hallå? Jag är ledsen då, jag hann inte köpa någon mat, men... Vem är du? Tjena, Christos heter jag. Jag bor i lägenheten nedanför. Ja, så du är nyinflyttad? Ja, just det. Vad är du här?
Renata visade mig sin JKF 188. Finns inga såna här. Ora, det är en sån hon håller i. Ut härifrån. Stick! Helt jävla hopplös! Och du bara står där med din jävla påse! Va? Vad tror du vi ser ut som? Va? Vadå? Du och dina jävla flygplan ska alltid sabba för mig! Ni sabbar för mig! Nu viker inte du ett enda plan till! Fattar du? Fattar du? Kristus, vad gör du? Jag vill helst inte komma ut. Det känns inte så passande. Är du okej? Jag har inte hunnit tvätta. Snobben kunde också flyga. Hur gick det för igår? Pappa förstörde en del av flygplanen. Han kommer förstöra resten också. Andreas, kom. Okej, okay, räknar vi ner då. 3, 2, 1.
taking pictures of